Hur gör man en enkel registrering till en, ja, omtentamen till exempel? Jag tycker inte att Canvas har något väldigt superenkelt verktyg för det. Här på HKR är vi ju anslutna till Office 365 och då har man möjlighet att använda det som kallas för Forms, formulär. Om vi går till forms.office.com så kan vi skapa ett nytt formulär. Det kan vi då kalla för anmälan till omtentamen. Sen är det viktigt att ha med ett datum för det. Så, lillhjul, det blir bra. Och sen så lägger vi till ett textfält förslagsvis där man fyller i sitt namn. Så, då är det färdigt. Jag skulle kunna välja ett annat tema, alltså utseende. Välja någon vanlig grön här. Sen vill jag att vi tittar här under de tre prickarna och inställningar för formuläret. Bara för att snabbt visa att det går att ställa in på lite olika sätt. Enklast är att klicka i denna. Alla med länken kan svara. Det innebär att det finns ingen koppling via studenternas konton till 365, vilket gör att man skulle kunna fylla i någon annans namn och inte så säkert. Men det är också det enklaste och det är det snabbaste sättet. Så det är ändå det jag rekommenderar. Om du vill ha ett mycket säkrare sätt så kan du klicka i endast personer i organisationen kan svara. Genom att den här då också är ikryssad, att den registrerar det kontot som är kopplat till den som svarar. Vilket gör även om man fyller i fel namn så ser man ändå vem personen är som har fyllt i det. Och då kan man också begränsa det till ett svar per person. Jag vill dock ha detta så superenkelt som möjligt. Jag litar på att mina studenter bara fyller i sitt namn och att det är bra med det. Så att jag vill bara använda den. Så, sen klickar jag på dela. Och där ska vi klicka på den här symbolen, bädda in. Så att vi får en kod här som vi ska kopiera. Och den koden ska vi gå tillbaka till Canvas och lägga in. Och den koden kan man likt en film lägga in var som helst där det finns en textruta. Så för enkelhetens skull så skapar jag ett nytt kursmeddelande. Jag kan bara skriva anmälan här. Och sen så klickar jag den här lilla knappen, infoga redigera media, eftersom den har den här inbäddningsfliken. Och då kan vi klistra in koden här och klicka OK. Koden kan man också klistra in i HTML-läget om man tycker det är roligt att jobba med. Sen tar vi och sparar. Och då får vi ett väldigt enkelt formulär där man kan skriva in vem man är. Vi skriver Gunilla Nilsson, låtsas vi att hon anmäler sig. Ni ser att jag har valt den här superenkla inställningen, vilket gör att det också går att skicka in ett svar till. Men som sagt, där kan ni fundera lite på vad ni vill ha för säkerhet bakom det där. För att visa hur svaren samlas in ska jag bara skriva in ett svar här. Finn Persson anmäler sig också till omtentamen. I den här Forms, ni kan se om vi går till början här, så ligger mitt formulär här. Om jag klickar på det så har jag då en flik här som heter Svar. Och här nere får jag då svaren som fylls på efterhand som de svarar. Enklast möjliga. Lycka till!